Så här ser krokodilerna ut i Thailand. Det här är inte bra för dem. Men de har bra skydd för barn här. Man. Det är nämligen en halv meter innan man tittar ner till dem. Och lite taggtråd som man kan hoppa förbi. Thank you.
Det var ju det är bra.